Urkund är ett system som jämför inlämnade arbeten med andra källor. Syftet kan vara att förebygga plagiat, men det kan också användas för ditt eget lärande. För det letar reda på textavsnitt som borde ha en referens eller vara ett citat, och det kan göra dig uppmärksam på vilka delar av ditt arbete du behöver arbeta mera med. Om läraren har ställt in att en inlämning ska granskas via urkund så kommer det att finnas en liten kryssruta som du måste bocka i för att intyga att det är ditt eget arbete. Och vad som sen händer, det beror lite på vilka andra inställningar läraren har gjort. I en del kurser väljer läraren att man ska få se sin egen analys så snart den är färdig, just för att man ska få möjlighet att rätta till eventuella misstag. Och om det är så i din kurs, då hittar du enklast din analys genom att gå till omdömesöversikten. Det kan också stå bedömning eller grades här. Och här rullar du tills du hittar uppgiften. Här är denna uppgiften. Ibland kan det vara en liten klocka och det betyder att analysen inte är tillgänglig ännu. Men du ser att här har jag fått en färgad etikett och det betyder att jag kan se min egen analys. Och då klickar jag på den lilla färgade etiketten och så kommer jag till analysöversikten. Och här går det att titta på flera olika sätt. Här ser jag en översikt över mitt arbete, det är bara en sida och jag ser att högst upp på första sidan är det en matchning och jag kan också klicka för att förhandsgranska den. Lite längre ner så står det att en matchning är hittad och jag kan klicka här för att se den. Och det tredje sättet att titta på, det är att klicka här där det står visa hela dokumentet. Och då får jag hela mitt inlämnade dokument här. Och sen ser jag här att det är den här biten som jag har en textmatchning på. Och om jag klickar här så ser jag direkt vad det är för textmatchning. Här har jag 100% likhet med Wikipedia. Och det här måste jag givetvis göra någonting åt. För dels är det här lite för långt för att vara ett citat. Dels har jag missat att märka ut det som citat. Och dels har jag missat att sätta en korrekt texthänvisning. Så det här behöver jag ju verkligen fixa till. Och om det nu är så att urkund används som ett steg i skrivprocessen i din kurs. Och om det nu är så att sista inlämningsdag inte är passerad. I så fall går det alldeles utmärkt att gå tillbaka till inlämningsuppgiften. Och välja att lämna in uppgiften igen. Efter att jag har gjort de korrigeringarna som jag skulle vilja göra.